Det är från nya skivan, det är min favoritlinje. Från frihet, nej. Vänta. Att de alltid är rika, du vet. De har alltid pengar. Du kan alltid battla en norrman på krogen liksom, du vet. Det är det värsta, de finns jämt kronor liksom. Oljepengar. Nummer 2. Abidaz skulle jag säga, från Sverige. Abidaz, rapper från Sverige. Norska. Det finns en kille från Bergen som jag gillar. Som sitter i fängsle. Jag vet inte namnet, jag vet inte vad han heter. Ja, Kamelen. Kamelen är hårdaste rapparen i Norge. Alltså. Jag vet inte vem det är. Okej, sorry. Fast jag har inte koll på musik överhuvudtaget. Jag är så här, fuck it, dude. I hear what I hear, I don't hear what I don't hear, dude. Så är det bara. Jag är inte rädd för mycket, du vet. Alltså inte så mycket, men jag är rädd för höjder. Jag gillar inte höjder, jag gillar att ha fötterna på marken och känna vart jag är någonstans. Ja, i köket. Jag är ganska bra på att laga mat, så jag äger många knivar. Ja, det är här Garys movie. Okej, nu är det hans tur. Now look at the big camera down there.